här. Oj, oj, oj. Hur ska man veta var man ska börja? Ja, du, det är väl bara att börja. Du som kan allting. Ja, men det är omärkta kablar. Jajamän. Var det jordkabel? Fan, är någon idiot som har använt blåa kablar till allting här? Ja, jättefint gjort. Din farfar, han lärde mig en sak. Han sa så här, att när man har jobbat tillräckligt länge, då kan kroppen allt. Så det är bara blunda och låta fingrarna styra. Nej, jag tänker inte röra det där. Nej, det ser jag det. Du darrar som en brulépudding. Vad ska vi säga? Här. Jaha. Ja, lugn, flicka lilla. Ska vi se. Den här går till tvättstugan eller? Vad är det som har hänt? Jag vill ha en smörgås. Jag är hungrig. Ja, vad ska det vara för pålägg? Rostbiff och pickles. Alltså, vi kan inte få in en smörgås i hissen nu. Och gärna en liten konjak till kaffet. Och så en pettifor. Vad håller du på? Är du berusad nu? Håll käften, jävla snorvalk. Ska det vara majonnäs? Ja, det tog fan. Det ska vara majonnäs. Pappa, lyssna på mig. Försök med grinden, det kanske bara är... Sluta! Sluta! Det är ju så fan. Hej, skolbos. En svarta här. Det är Charlie Winkel som har dragit den här. Det var länge sedan. Han kunde trepas på sina fyra fingrar. Han hade fem, tills han provade fem fas. Det här. Ser du den här bruna kameran? Nu följer vi den här hela vägen ner. Till nummer 11. Här. Det här, det är hisskabeln. Och så tittar vi. Och där har det gått en propp. Och vad gör vi då? Vad gör vi då? Jo, vi byter den. Visst gör det ont när proppar brista. Nu sätter vi en ny här bara. Hallå! Hörde, det måste kissa nu. Måste kissa. Hallå! Pappa, hur är det? Hur är det med...